Beldar Casso. Jag skulle vilja säga den hetaste talangen från Apex Kalmar just nu. Obesegrad 4-0. Två av de vinsterna är här i World Title Motion. Dels är han knocka Dennis Brändar i Mellanvik. Och han har sedan dess nu flyttat ner. Detta är hans debut i Weltervik, vilket jag tror absolut är den rätta viktklassen för honom. Och han är lite av en, alltså han är inte den som syns, hörs, väsnas. Han talar med nävarna och fötterna i buren, och det är precis vad han kommer göra här ikväll. 100%. Det ska bli intressant att se också hur pass bra kommer han ut från den här matchen. Kan det vara så att vi ser Casso direkt i Kalmar den 2 december också? Oh ja. Det jag är... hoppas på det, för någonstans, han är en Kalmar-fighter. Vi har en gala i Kalmar. Det hade varit kul att se honom där igen. Han var ju med på förra Wolf i Kalmar. Väldigt sannolikt. Och det, alltså, sist vi såg honom var i Kalmar. Yep. I Wolf. Och då snackade vi liksom den 10 december, om jag inte missminner mig. Helt rätt. 2022, så det var ett tag sedan vi såg honom. Mm. Han är obesegrad, men det var också länge sedan vi fick se vad han går för i buren. Ja, och jag undrar hur bra han har slipat på under den tiden där. För att han kommer behöva varenda vapen han har mot sin, jag skulle säga utan tvekan, mest meriterade, erfarna och farligaste motståndaren hittills i The Kurdish Lion, Bayad Damarkani. Han är svensk B-klassmästare och jag skulle vilja säga bjöd på den bästa matchen av World Fight 27 mot Oskar Löfgren. Ett riktigt underhållande krig. Han pratade lite mer med mig om det efteråt, efter invägningarna. Han sa liksom, ja, det var riktigt kämpigt, men riktigt roligt. Och det säger någonting om vilken typ av fighter han är. Sannolikt, väldigt sant. Och om man kollar så gjorde han sin debut i oktober 2022. Då gjorde han det i minus 77. Han tävlar i minus 84 nu, men han har planer på att gå till minus 70. Och vad vi hör är att det är en viktresa. Ja. Och om man kollar på honom så påminner han om någon som fightas i UFC som har gjort en liknande resa. Hey. Det är Kelvin Gastelum. Alltså, har jag fel, Kevin? Nej, det har du säkert rätt i. Kolla på honom. Antingen är det Nasrat Haqparast eller så är det Kelvin Gastelum. Oavsett, han fightas väldigt likt också. Dålig ljussättning här kan göra att det ser ut som Kelvin Gastelum. Absolut. Jag förstår dig. Kisar man lite så ser man Kelvin Gastelum. Och hur som helst. Han har fightat bra, han svingar mycket, slår hårt, sätter respekten tidigt. Allt för att få dig att reagera och sen klämma tag i dig och skjuta dig mot buren och dra ner dig till backen. Och då kommer slagen regna. Han gjorde sin A-klassdebut i Jönköping, vilket inte var så länge sedan. Men så som han fightades, så det är som att han alltid fightats i A-klass. Och kollar man på Tapology så är han rankad etta bland nordiska welterweights. Och det är inte alltid någonting man kan lita på Tapology, men i det här fallet skulle jag nu vilja säga att det är sant. Mina damer och herrar, är ni redo för mer World Fight Promotion? Vi presenterar nu tre minuters ronder i World Fight Promotions Welterweights division. Först ut är den blåa hörnan. Han vägde in på 76,1 kilo och representerar Apex Kalmar! Och hans motståndare i den röda hörnan, han vägde in på 76,1 kilo och representerar GBG Mack i Göteborg! The Kurdish Lion, Bayad Damarkani! Och ansvarig domare Ted Löfqvist. Får vi se, Oli. Kan det bli en explosiv inledning på det nya kortet här? Om jag fick gissa så skulle det bli det. Och just nu så är det Damarkani som tar center i buren. Och som jag sa innan, Damarkani kommer ofta vilja veva dig i facet. Han kommer vilja greppa tag i det, driva dig mot buren, dra dig till backen. Men det råkar vara så att Beldar Casso, han kommer också vilja söka framgång på marken. Och vi ser här precis som tidigare, det här är gameplanen. Vi ser han påminner lite om Alexander Håkansson. Såklart, och träna tillsammans. De har liknande förutsättningar på träningsmattan. De kanske tänker likadant. De fightas definitivt taktiskt sett likadant. Taktiskt. De dansar efter samma taktpinne liksom. Alltså, det finns en anledning att göra det här jobbet, Sebastian. Många anekdoter har jag idag. Vi ser det Damarkani nu som behöver försvara från headlocken här. Casso
har bra grepp, men det kostar honom nedtagningen istället. Kasso försöker febrilt hålla kvar i det där frontellogget. Försöker få någon form av strypning, men det är svårt att få det här från. Amerikani kommer att ta bort benen från buren, precis som han gör här. Okej, Kasso tar sig upp igen, men frågan är hur länge kan han hålla sig där? Åh, stor nedtagning där. Det där var ansträngande. Och det är en märkbar storleksskillnad mellan de här två. Jag tycker att man kan se på dem att Amerikanis framtid nog är i lättvikt, medan Kasso skulle jag säga är en ganska bekväm 77-are. Absolut. Och jag kan tänka mig att Damarkani, han lyfter en hel del vikter. Han gillar nog att äta. The Kurdish Lion. Ja. Man tror att han har ätit gott i många år. Men det är en helt annan femman av tävla som proffs så småningom. Då är vikten väldigt viktig att få dit ordentligt. Snygg outside trip där. Kasso försökte jobba febrilt för att komma ut från buren. Och han har ju i hörnet Daniel Bergström som går på match nummer 8 här. Detta är ju match nummer 5. Det är den här grapplingmatchen senare som vi kommer att se. Om det är någonting som är ett återkommande tema från Apex Kalmar så är det fruktansvärt bra grapplingförmåga. Du har Daniel Bergström som du säger, Deldar Kasso som står i buren just nu. Du har Josefin Nordig. Oh, vilda slag är från båda fighters. Är underhållning. Bra nedtagning också av Damarkani. Alltså man kollar nu skillnaden här på nedtagningsförsöken mot tidigare matcher. Vi ser avsikten från Damarkani är faktiskt att ta ner på ett helt annat sätt. Såklart, när man går på nedtagning så vill man ta ner, men han menar varje steg på vägen. Han kommer inte släppa eller bli liksom ändra sig bara för att han fått litet försvar. Ja, men verkligen. Alltså, om man snackar nedtagningsskillnaderna, de tidigare kanske varit sådär Volvo V70, men detta är ett ånglok vi snackar om här. Han hotar giljotinen där. Ja, det är en giljotin. Ja, den sitter där. Konstigt. Den är bra. Konstigt kopplat också. Ja, det är en short choke, a.k.a. ninja choke. Oh, wow! Räddat av klockan. Damarkani kollar i ansiktet på Della Kasso och funderar på hur i helvete lyckades han stå ut den strypen. Alltså, det var en blick som kunde döda. Han hade ämnat sig reprinskår. Alltså intensiteten mellan de här två är påtaglig. Verkligen, och kroppsspråksmässigt skulle jag nog vilja säga att Damarkani har övertagit psykologiskt. Det psykologiska spelet ligger nog på hans sida just nu. Rod Grappler i Deldar Kasso som gång på gång har blivit nedtagen. Och avslutar första ronden i en väldigt, väldigt djup giljotin. Ja, det där var den satt otroligt ut. Jag funderar på hur fan Kasso fortfarande kunde ta sig igenom det. Ofta är det så att den satt ju ganska så mycket framifrån så det tar mycket på luften. Så det tar ju kanske inte så mycket på blodet, vilket gör att man kan hålla ut strypet lite längre. Absolut, men i det här fallet, alltså, så som man låste upp den, det var särskilt shoutout Daniel Kraljevic förresten. Alltså, my boy som satte den i Danmark en gång i tiden. Han trodde på den giljotinen. Hur som helst, den sitter, den omfamnar verkligen hela nacken. Så det ser ut som att det kommer i strupen, men man känner verkligen att man har på att däcka. Bra kombination av slag där, bra nedtagning. Ja, ingen hemlighet vad Damarkanis gameplan är, och där får han ännu en nedtagning. Väldigt, väldigt snyggt jobbat. Han döljer inte sina avsikter, vilket gör det där ännu mer imponerande. Kasso vet exakt vad han vill göra. Men ändå lyckas inte stoppa det. Det måste vara väldigt påfrestande mentalt i det här fallet. Kasso har sin ringhörna precis bakom sig också, så är nära till instruktionerna. Han gör bra här, Damarkani, att ta bort störet för Kasso. Vilket blir ytterligare en sak han behöver jobba upp till att förtjäna. Och Damarkanis driv började väldigt, väldigt tidigt. Han var lite överviktig när han var yngre som pojke. Och vid 12 års ålder så fick han nog helt enkelt. Han bestämde sig för att börja träna. Då var det traditionella kampsporter. Och nu har vi honom här ikväll. Det drivet är lika starkt nu som det var då. Jag gillar det att Kasso börjar väva lite mer stående nu. Får loss sparkar. Titta den sparken. Träffar rakt i brödkorgen. Den satt, ja. Brödkorgen? Bara breadbasket översatt. Jag vet inte vad det heter på svenska. Men... Nej, det är den korgen som brödet hamnar i. 100%! Tack Sebastian. Så är det. Hur som helst. Jag får lära mig mycket nya grejer. Damarkanis brödkorg är definitivt intakt för han driver på just nu mot buren. Och jag tror att detta gynnar honom också, för om den sparken satt lika hårt som den såg ut så behöver han nog ta ett par andetag
Och detta är ett perfekt sätt att återhämta sig, hitta andan, hitta flåset och sen gå på ny attack. Verkligen. Jag tror ändå, alltså jag kan tänka mig att Casso skulle vilja ha avståndet i det här fallet. Lyckas inte riktigt. Finner sig själv på backen återigen. Det är bra också från där man kan det där att inte bara pressa mot buren utan faktiskt också slita ut mot mitten på buren. Och det gör ju att Casso inte kan ha samma stabilitet som man har mot buren. Och vi ser just nu hållningen som Damarkani har. Han har händerna på insidan, precis som du sa innan, Kevin. Och som du har lärt av Mats Nilsson, om inte jag missminner mig. Stämmer. Att ha händerna på insidan, ha dem på kroppen, inte i mattan. Titta där. Damarkani valde att vilja slå från toppen. Och Casso bara studsar upp med en gång. Och ser ut som Damarkani blöder lite grann. Han sa nej, det där satt inte. Men vi vet alla vad det betyder. Yep. Den satt duktigt. Och Casso vill få mycket fler sådana sparkar uträttade. Han skulle tjäna på att röra sig lite mer. Han står just nu framför Damarkani, vilket blir en enkel måltavla rakt in på höften. Ja, de här små knäna mot insida lår. Ser inte ut att vara mycket för världen heller, men de gör fruktansvärt ont. Bra nedtagning av Damarkani där också, som lyfter upp, får tag om rumpan och lyckas lyfta ut Casso i mitten. Kurdish Airways in the house. Ja. Och de här nedtagningarna kan ju leda till ett avslut. Vi såg ju senast igår Tobias Hargila mot James Hendin. Blev nedtagen, försökte stoppa det och vad hände? Armen bröt. Ja. Alltså om inget annat som vi kallar upp kroppsspråket här från Della Casso, så vad de nedtagningarna har åstadkommit är att sno jättemycket uthållighet, jättemycket ork ifrån Della Casso. Där man kan inte knappt bryd ut. Han sitter där med på stolen, dricker från sin egen flaska, tar det ganska så lugnt. Medan Casso har problem att stå upp på egen hand, måste luta sig mot sin coach. Vi får se lite vad hon kan bjuda på, men Casso kommer ha en tredje rond som kommer vara jobbig. Ja, definitivt. Sannoliken. Det är nu eller aldrig för honom. Man måste få ett avslut här. Definitivt. Inget snack om saken. Och vägen till framgång är som att säga avslut. Och sannolikt är det på fötterna. Han fick mycket framgång, men han kommer behöva röra sig mycket mer. Och han är mycket tröttare nu. Det kommer bli svårare att röra sig runt, dansa runt och hitta ett hem för de sparkarna. Jag tror det är precis det han kommer vilja göra nu i tredje och sista ronden. Och jag tror att den här intensiteten gynnar Damarkani och hjälper Casso. För Casso vill plantera sina fötter och slå. Vilket är helt fel taktik att ta mot någon som kommer försöka ta ner dig. Kolla här. Damarkani. Det vi ser nu är att han släpper loss stående. För han har med sig två ronder som framgångsrika nedtagningar i bagaget. Och han har råd att släppa loss här på fötterna. Over-under position där. Casso använder det för att få dominant positionen mot buren. Bra djup underhook som gör att han får positionen där också. Inte vänt där från Damarkani. Det är kampen om axlarna här. Man vill ha axeln under sin motståndare. Så titta! Casso med sin egen nedtagning. Och detta är precis vad Casso behöver. Men han måste få det att räknas. Han har strax över 2 minuter kvar att försöka få ett avslut. Annars så kommer han behöva smaka på karriärens första förlust. Det tror jag också. Här vill man ju försöka jobba med en mycket muskler här. Oh! Ah, fint från Damarkani. Det där är sällsynt. Men alltså, har man den kraftgenerationsförmågan som Damarkani så lyckas man. Och jag tror att han kommer nu chilla här ett bra tag för att samla kraften. För det där kostar nog en hel del. Återigen jobba rida med bicepkontrollen, kanske jobba med slag mot njure, slag mot ansiktet, jobba kropp, huvud, bicepkontroll. Och där kan man rida ganska så länge utan att domaren gör någonting om man jobbar aktivt med just det. Bra tungt slag också. Titta där, släpper upp honom och inne på höften med en gång. Och tänker om Damarkani är så här stark i weltervikt, vilket ju nog alla är överens, inte ens rätta viktklass. Tänk hur stark han kommer vara i lättvikt. Verkligen. Casso kollade precis ut på klockan och så att det var ungefär 1 minut kvar. Det är aldrig ett bra tecken. Speciellt att de sätter sig ligga på botten nu av Vaya Damarkani. För jag skulle vilja säga att Damarkani tar lite mer risker i det här fallet. Han ligger lätt långt före poängmässigt. Han har råd att ta lite risker här.
såklart, det är också riskabelt mot någon som Del Arcasso, men det är liksom 30 sekunder kvar. Det finns mycket poäng att hämta, mycket skada att göra. Varför inte sätta ett utropstecken på ronden och matchen i sin helhet? Jag kan förstå det, men jag tror att det är kanske han tittar lite bort mot sitt hörn här nu faktiskt. Ser man exploderar lite här nu. Det är lite upp till hörnet där. Man är inte alltid så 360 medveten så att säga när man är inne i buren. Här nu kommer slagregnet. Wow, ja, en dominant prestation där från göteborgaren Damarkani. Ja, Kasso är, han är trött nu efter dessa tre ronderna, vilket jag förstår. Jag tror ju att Damarkani kommer ta hem det här via domslutet. Ja, jag ser det som 30-27 helt enkelt. Vi får se om domarna håller med. Sebastian, vi har haft fel tidigare när vi har suttit här i kommentatorshörnet, men jag tror att du har rätt denna gången. Jag är faktiskt beredd att hålla med dig. Vad säger du, Ali? Alltså, jag skulle nog säga det samma sak. Det är, som du säger, det är svårt att kommentera samtidigt och bedöma poängmässigt. Men väldigt överlägsen vinst. Jag ser inte vad som skulle vara... Alltså, det är inte så att han var, alltså, Kasso var chanslös på något sätt. Men definitivt att Damarkani var överlägsen. Men vi lämnar över till Sebastian i buren för det officiella domslutet. All right, mina damer och herrar, efter tre ronder av action så går vi till poängdomarna för att utse vinnaren. Alla poängdomarna har dömt matchen 30-27 till en vinnare via enhälligt domslut i den röda ringhörnan. Bayern, the Kurdish Lion, Damarkani! Bayad, ännu en imponerande och dominant prestation. Det där var spel mot ett mål helt enkelt. Men han hade mycket bjuder på fötterna. Men så fort han började bli bekväm där så ändå du växel, tog ner honom. Hur känner du över den här prestationen? Ja, först och främst, alhamdulillah. Tack till hela Halmstad. Tack till alla som kom hit dit. Tack till Chessmans på den. Wolf Promotion, Seba och alla andra som jobbar här. Det kändes bra. Jag har tränat i 12 veckor. Tre motståndare hoppar av. Del där som ställde upp riktigt. Shoutout till honom, kärlek till honom. Men det var gameplanen. Man tränar varje dag, man offrar allting. Kärlek till min fru där hemma. Vi hade vår ettårsdag, vi missade den på grund av matchen. Ja, efter den här prestationen tror jag att hon förlåter dig. Definitivt. Och Del Arcasso, killen som du mötte, det var ingen duvånge. Han var obesegrad och du spräckte den nollan. Ge dig lite extra poäng på det sättet. Han gick 4-0. Det är sådana motståndare jag älskar. Jag vill ta de bästa här i Sverige och alla andra med dem. Inshallah. Och när kan vi få se dig fortsätta göra det här näst? Du vet att vi har en show i Kalmar i december. Ja. Jag ska next 90-70. Jag slår show i 73. Men jag steppar upp till 77. Så nästa match är 70 för att ingen ska kunna smyga undan. Så 70 kilo är än en gång. Be ready. Ja, om detta är hur starkt du är i 77 så kommer det vara ett monster i 70. Mina damer och herrar, en stor applåd för er vinnare. Bayad Damarkani!